Hej, jag heter Rosanna Dinamarca. Jag vill bli Vänsterpartiets nästa partiledare för att jag ser ett stort behov av en stark vänster. Vi har klassklyftor och orättvisor som ökar och i kölvattnet under det också rasismen. Det här behöver ett självsäkert och ett självständigt parti. Det är jag beredd att leda.